På Expressens debattsida går det under torsdagen att läsa ett krav från Sverigedemokraternas Richard Jomshof, Nima Golan Alipour och Sara Gille. Det skriver de nämligen att, citat, kvinnor som idag befinner sig i den underordning som islamiska klädesplagg skapar behöver frigöras. Det måste införas ett förbud mot dessa klädesplagg i offentliga institutioner, slutcitat. Med mig för att kommentera det här har jag Charlie Weimers, sverigedemokratisk Europaparlamentariker. Välkommen Charlie Weimers. Tack så mycket. Ja, Charlie Weimers, vad säger du? Behöver islamiska kvinnor frigöras? Ja, de behöver vårt stöd mot alla de islamister som försöker påtvinga kvinnor slöja i invandrartäta områden, inte minst. Det pågår en strid i Europa där islamister försöker att separera invandrargrupper från majoritetssamhället. Och det måste vi ta strid emot, och det kan vi göra genom att förbjuda slöja på skolor och i sjukhus. Men på vilket sätt skadar just religiös klädsel det svenska samhället och kvinnors rättigheter i det? Just slöjan skadar ju kvinnor på så vis att den är ett verktyg för kontroll av henne. Kontroll från familjen, klanen eller staten. Och där måste vi väldigt tydligt markera att vi inte accepterar någon slags sharia-grundad attityd hos invandrargrupper i våra samhällen. Och hur skulle ett sånt här förbud hjälpa de här förtryckta kvinnorna? Ja, det innebär ju att de har någonting att peka på när de inte bär slöja. Idag så är de ju fullständigt skyddslösa när manliga släktingar eller självutnämnda moralpoliser kommer och utöva påtryckningar eller till och med våld. Så det finns ett väldigt tydligt syfte med en sån typ av lagstiftning som ju också har införts i flera andra länder. Frankrike i spetsen förstås, men vi har ju även Belgien, Nederländerna, Danmark, Lettland som har tagit liknande beslut. Men vad säger du till dem som istället menar att den här typen av förbud just strider mot den svenska liberala grundsynen som vi har i vårt samhälle? Ja, om man tittar på Europakonventionens skrivningar om religionsfrihet så står det bland annat att undantag kan göras för den allmänna ordningen och säkerheten. Och det tycker jag vi ska ta fasta på, för det här är en fråga om vi ska tillåta islamisering av våra samhällen eller inte. En islamisering som i längden skulle krossa religionsfriheten överhuvudtaget i vårt land. Då ska inte människor få välja själva. Människor får välja själva om de vill bära slöja i sina hemmiljöer även med den här lagstiftningen. Men i så tydliga sammanhang som skolor, som sjukhus, så vill vi nu sätta ner foten och säga att här ska svenska värderingar gälla. Här är män och kvinnor jämställda. Det finns ju även de som menar att detta bara skulle skapa ännu mer splittring och att segregationen i Sverige egentligen inte har något med klädsel och religiösa attribut att göra. Vad tänker du om det? Ja, då har man inte studerat de länder som har gått ifrån att vara relativt sekulära till att bli väldigt ortodoxt muslimska. Ta Egypten som exempel. Där var det ju en strid på 50-60-talet mellan å ena sidan muslimska brödraskapet och å andra sidan det sekulära ledarskapet som då inte ville se slöja. Och det finns ju ett berömt uttalande från president Nasser där han raljerar över att muslimska brödraskapets ledare inte ens kan förmå sina egna döttrar att ta på sig slöja. Men muslimska brödraskapet lyckades till slut, och Egypten är idag ett betydligt mindre fritt land för kvinnor än vad det var på den tiden. Precis som i Iran, precis som i Afghanistan. Så det här är en strid som är på riktigt, och vi är bäst i att lära oss av historien och studera världen utanför Sverige när vi hanterar islam. För inte allt för länge sedan var ju ett förslag om slöjförbud i skolan på tapeten och orsakade en stor debatt. Högsta förvaltningsdomstolen kom ju dock fram till att ett förbud mot huvudduk på förskolor och grundskolor saknar lagstöd.
Diskrimineringsombudsmannen beslutade även att ett förbud mot slöja och andra klädesplagg som syftar till att dölja elever och personal är diskriminerande. Tror du det här nya förbudet som nu föreslås kommer att behandlas annorlunda? Om förslaget saknar lagstöd så får vi ju se till att det blir en lagstiftning som möjliggör ett sådant förbud. Det är ju det vi i Sverigedemokraterna nu vill driva på för. Ändra detta. Och är det så att man driver det till Europadomstolen så är jag övertygad om att Sverige kommer vinna. Men på vilket sätt rent konkret skulle det här förbudet hjälpa kvinnor som blir påtvingade religiösa kläder? Tidigare förslag väckte ju en del röster som menade att det var hyckleri att ge sken om att man bryr sig om unga muslimska kvinnor och att det finns andra vägar att gå om man nu vill engagera sig i frågor om hedersvåld istället för att gapa om rasistiska förbud. Ligger det inte något i det? Ja, men då är ju min motfråga till dem vad de vill göra för att hjälpa muslimska kvinnor att bli fria från de här väldigt förtryckande reglerna kring klädesplagg som finns. Jag har inte hört någonting åtminstone. Det här är ett steg i ambitionen att skapa, förverkliga juridisk jämställdhet mellan kvinnor och män i Sverige och jämställdhet i praktiken. Det är också ett förslag som syftar till att markera mot den ökande islamiseringen. Det sticker inte jag under stol med. Jag vill inte se ett Sverige där slöjanvändandet breder ut sig. Och hur ställer du dig till de som undrar ifall det inte är lika fel att tvinga någon att inte få bära vissa klädesplagg som det är att någon blir påtvingad att ha på sig till exempel slöja? Vi har ju andra regler för hur man får klä sig och inte klä sig i offentliga miljöer. Det är inget nytt i svensk historia. Men vad som är nytt är en växande islamisk religion. Och då får ju vi som politiker ta ställning till om utvecklingen mot mer av slöjbärande är någonting positivt, neutralt eller negativt. Ja, vi ser både då en negativ konsekvens för enskilda kvinnor och en negativt samhällelig konsekvens eftersom slöjan används som en slags markering mot majoritetssamhället att jag är här men jag tänker inte bli en del av er. Det är väldigt viktigt att vi försvårar för den typen av markeringar. Det är väldigt viktigt att vi ger flickor och kvinnor som inte vill bära slöja en ursäkt gentemot sina släktingar som vill utöva hedersförtryck att faktiskt inte göra det. Faktum kvarstår ju dock att det finns en hel del som tycker att det här strider med yttrandefriheten. Men det finns ju en hel del annat som inte är eller som är lagligt i islamiska stater men som är olagligt här i Sverige, till exempel barnaga och kusingifte. Varför tror du att frågan om just ett förbud mot religiös klädsel är så kontroversiell och väcker så mycket känslor? För att det har ofta visat sig vara första steget i en islamisering av samhällen. Ett ytterligare land som har gått i den riktningen är Bosnien med mer av slöjanvändande och sen i spåren av det mer av extremism. Vi ser samma sak i Turkiet. Det här är en fråga som avgör i mångt och mycket vilken inriktning som stora invandrargrupper tar. Rör man sig närmare majoritetssamhället, integration, assimilering eller rör man sig bort från majoritetssamhället i en slags separatism som ju fransmännen är väldigt oroliga för. Så det är en väldigt betydelsefull fråga. Men trots att Sverige är ett sekulärt samhälle så finns det ju en del som har svårt att se vad samhället skulle tjäna på det här förbudet. Och du var inne lite på det här att det är andra länder som har infört liknande förbud. Vet du något om hur det har gått till där och vad det har fått för effekt? Jag har inte studerat det i detalj, men jag konstaterar att efter Frankrikes beslut att införa det här så har fler länder följt efter. Och det betyder ju att det har funnits någon slags inspiration för att göra så här och att man ser fördelarna i det att
avståndet mellan invandrargrupper och majoritetssamhälle minskar. Det skulle väl jag peka på som den mest positiva konsekvensen egentligen. Du nämnde ett första steg i islamisering. Hur går tongångarna i EU när det kommer till hur man ska bekämpa just växande islamisering och hedersförtryck? Ja, vi är ju ganska ensamma, vi konservativa, patriotiska partier, om att tala om islamisering överhuvudtaget. Jag har aldrig hört moderater, kristdemokrater, än mindre liberaler, socialdemokrater problematisera kring islamiseringen som pågår i Europa. Jag har inte hört någon från den sidan lyfta det faktum att kristna tyska skolelever konverterar till islam av rädsla eller av oro för att inte bli insläppt socialt på skolan och så vidare. Det är bara vi som gör det, så vi får fortsätta att driva detta. De andra brukar följa efter vad det lider. Tack Charlie Weimers för att du svarade på mina frågor. Tack ska du ha. Och tack för att ni tittar på Riks.